all about fun stuff. You prisoners! Me, Captain, now all you be dead. No, we can't be both prisoners and dead at the same time, you know. Yes, I agreed. It's either or, I'm afraid. Have to decide. I mean, suppose that the... Quit up! You, Gold Tower, make statement. We have emergency. Mayday, SK-347 calling Stockholm, Arlanda. We have an emergency, request permission to land. Over. Mayday. SK-347 calling Stockholm, Arlanda. We have an emergency, request to land. Over. Mayday, SK-347 calling Stockholm, Arlanda. We have an emergency, request permission to land. Over. Absolut, för män som kan sätta gränser. Han är allt, för mig i alla fall. Han är så god, man vill bara krama honom. Han har bara allt en kille ska ha. Han är så djurisk, han... Claes Månsson. Om flickan själv får välja. Damens pekfinger. 5 miljoner i tusenlappar, annars skickar vi ett öra nästa gång. Ni har 24 timmar på er. Kuvertet. Vad är det där? Kuvert? Men det är ju vitt ju! Ja? Ja! Det är ju inget returpapper! Vadå returpapper? Ja, men vet du hur mycket regnskog som försvinner varje år? Vet du hur det påverkar jordens ekosystem? Vad tror du att vi får för värld om ingen tar ansvar, om alla bara skiter i allting? Vad är du för slags människa? Har du ingen moral i kroppen? Förlåt. Usch. Mm. Returpapper. För dig som bryr dig om. Sverige har idag närmare en 500 000 uteliggare. Spillror utan bostad, som sover bland soporna, äter avfall. Människor som lever i djupaste sociala misär. Vi har fått möjlighet att prata med en av dem. Får jag fråga, hur fördriver man tiden så här på samhällets botten? Ja, man ligger och skaver mest. Funderar. Konsumtionsavtalet med fyran, hur blir det med det? Ska Handelsbanken göra en ny emission eller ska de stärka upp sin B-aktie? Sånt. Ja, det är mörker. Kierkegaard är död. Wittgenstein, hela den polära evolutionsteorin är i gungning. Polära? Ja, alltså, kein lebendigst ist eins, immer ist eins vieles, som Goethe skrev. Ja, jag tror att vi får släppa in lite reklam här. Ja, det är riktigt. Te röd, för dig som tänkt klart. Nej!
Hej! Klas! Åh, vad vi har längtat. Finland. Lite enklare, lite roligare. Har du problem med gräsfläckar på din fru efter att du haft samlag i trädgården? Det kan vara ett problem, men nu finns nya Kokain Color. En helt ny skrubbingpasta som går in i huden och är... Thanks for watching. Don't forget to subscribe and hit the bell button. Leave a comment below.